står här med Marcus och Hampus. Kan ni berätta lite grann om förväntningen om den här dagen? Vi hoppas på att det blir en rolig, trevlig dag med nytt folk, nya människor, nya ansikten. Mer förväntar man sig, inte bara att man ska, liksom, man ska ha kul på vägen. Och du berättade innan att det här är första gången. Hur kommer det sig att ni gör en sån här grej? Grent, vi gör lite allt möjligt här och där. Så fort det finns något event eller någonting så försöker vi vara med på det bara för att uppleva. Spontanitet som sagt. Hur långt tror ni att det tar att åka den här sträckan? Det är en bra bit. Ja, det beror ju på hur mycket öl du får i dig på vägen. Men jag vet jag faktiskt inte. Jag vet inte ens hur långt det är vi ska åka. Så jag chansar på 3 timmar. Ungefär, cirka. Och vad har ni för en båt som ni ska paddla med? Nej, vi har en barnpool. En familjepool. Ja, men den ska lycka till. Så får ni ha fortsatt trevlig dag. Tack så mycket. Själva. Tack själva. Hur många gånger har ni åkt det här, båtringen? Ja, bananas. Hur många har åkt? 3 gånger, tror jag. Något sånt. Precis, 3, tror jag. Och vad förväntar ni av den här dagen då? Det är full som fan. Ja, för åka. Ja. Så får vi se om vi kommer hela vägen fram. Hoppas på att vädret håller sig också. Hur gick det förra året? För förra året första gången vi inte var med, tror jag, på sen vi började. Så att det är väl de 2 åren innan där var vi med då. Så nu igen. Förra året var det Emma Boda istället. Hur gick det de 2 åren innan då? Ja, vi kom fram i alla fall. Lyckas tappa en telefon på varje år jag åkt med. Så den här gången fick den bara hemma. Får vi hoppas att klara oss bättre det här året. Det är kanske lika bra så att det blir 3:e gången gilt. Jajamän, jajamän. Så är det. Men då får ni ha en fortsatt trevlig dag och njuta av vädret. Jajamän, bugar och bockar. Står här med Lisa och Jomte. Är det första gången ni åker den här badringen? Ja, det är det. Vad har ni för förväntningar? Komma i mål. Ja, roligt. Hur kom det sig att ni ställde upp och åka? Nej, det verkar en kul grej. Jag kollade på förra året. Så nu kör vi i år. Vad är det för en badring ni har? En gummibåt. Orange, fin. Hur långt tror ni att det tar då, sträckan? Kan det ta 4 timmar kanske? Ja. Då önskar jag lycka till. Tack. Tack. Står här med 2 väldigt taggade tjejer. Är det första gången ni åker badringen? Ja, det är första gången. Yes. Hur kom det sig att ni ska åka badringen? Jo. Ja, det är den här donnan här som har väntat ett helt år på att få åka. Vi är taggade! Hur har ni laddat upp för den här dagen? Ja, vi har ju fått, vi representerar ju Katrineholm här idag. Ja, så vi har åkt ett tag. Vi har sjungit, vi har, ja. Och vi har provkört skutan. Och det gick bra? Ja, det gick bra. Inte? Nej. Katrineholm, det är en bra bit. Ja, det går fort när man kör Holsta. Men den ska jag lycka till. Tack så mycket, vi kommer vinna. Ni ser oss i täten.
står här med de som kom tvåa. Kan ni berätta om den resa? Ja, det var en rätt tuff resa, men det gick. Ja, för lite problem med motorn på vägen. Den tog eld, vi fick släcka det i vattnet. Det var lite vallvågor på vägen, en annan tsunami, men man tog sig igenom. Ja. Är det första gången ni gör det här? Nej, vi var med förra året också. Då körde jag med en annan, den lillebrorsa Oskar. Han kompis som heter Oskar och han ville avbryta, så det blev ingenting. Men jag tog oss i mål. Hur känns det att komma i mål efter att se äntligen att nu är det snart slut? Alltså, det har varit roligare att vara i ett tag till. Så man hoppar i snart igen kanske. Hur var vattnet? Var det kallt? Nej, inte så illa. Hade du hela tiden i båten, Jimmy? Ja, det läckte in i båten igen. Vad ska ni göra nu då, efter ni har kommit i mål? Superbort sa ju någon att komma tvåa kanske. Skulle inte komma ihåg den här dagen. Kommer tillbaka nästa år. Det är väl det. Om vi inte super ihjäl oss såklart. Ja, det är det. Är alltid något man får tänka på som sjöman. Silver är ganska bra. Ja. Alltså, man går ju för guld. Ja, det var jättetur att jag kunde ha jackan. Men det var bra första vinnare. Bra motståndare och trygga upp oss. Revansch nästa år. Jajamän, ja. Garanterat. Tack så mycket. Med vinnarna av badringen. Kan ni berätta om er resa? Ja, det var helt fantastisk. En livserfarenhet. Alltså. Ja, vi har lärt oss mycket. Ja, man har trötta muskler nu, är väldigt slut psykiskt, men det var värt det. Mycket träning. Mycket träning. Men, vi har ju laddat hela året för det här. Om vi har. Varje morgon har jag vaknat och tänkt, för fan att vinna badring. Och så gjorde jag det. Är det första gången ni ställer upp på badringen? Nej, jag har varit med i 2 år i rad. Förra året så gav vi upp för att spöa regnare och typ gick isbjörnar på vattnet. Men i år så tog jag sig igenom det. Hur har stämningen varit i båten? Skön. Vi hade öl och musik så allt var bra. Hektiskt. Mycket vatten. Mycket vatten. Mycket krig mot de som låg före i början. Men vi är får man gratulera. Tack så mycket. Tack.